Det var en gång tre bockar som hette bockarna Bruse. De skulle åka på solsemester. Finns det troll på solsemestern? Frågade den minsta bocken. Nej, sa mellanbocken. Bara i Norge och kanske i Sverige. Säkert? Ja, sa mellanbocken. Den minsta bocken packade sin vattenpistol för säkerhets skull. Man vet ju aldrig. Nej, det vet man ju inte. De här tre bockarna Bruse, de stöter ju alltid på äventyr. Oftast är det ju ett troll involverat. Och ni kan ju själv gissa, dyker trollet upp här på solsemestern. Men hur går det till, kanske ni undrar? Troll tål ju inte sol, de spricker ju solsken. Eller?